ska vi hem till en person som jobbar som artist, skådespelare och programledare. Och det här är en väldigt rolig person så jag ser så mycket fram emot den här intervjun. Häng med upp till Oscar Sia. Ja men gud, man kanske ringer på. Jag är också galen att ha dubbelknackat. Det är en liten galge här, glömt. Hallå! Hej. Har du hängt ut en galge till mig? Nej men gud! Jag har inte sett den. Jag brukar hänga ut saker jag inte vill ha. Hoppas på att grannarna bara ska plocka upp. De ska ta det bara. Så älskar. Du, vad trevligt. Ja, det är samma. Att vi fick till det här. Tack snälla. Självklart. Jag är så himla peppad. Jag med. Och lite nervös. Men jag med. Men framför för att du ska grotta i mitt badrum. Är du nervös för det? Ja, men det är liksom ingen kul syn. Va? Det tänker jag att det är. Välkommen. Här har du packat också. Här har jag packat. Selfie-packat. Ja, men det här alltså, det är varje dag så ryker något. Så ryker någonting. Jag försöker vara en sån person som bara så få plagg. Men det är ju omöjligt. Men jag vet. Man vill ju vara en sån som har en sån capsule wardrobe eller vad det heter. Exakt. Ja, nej, men så här. Det är liksom inte mer än så här. Jag ser ju att det är. Ja, men alltså det finns lite lite det är ju jättetrevligt. Tycker du det? Ja, och vilket ljus är det släppte här. Alltså mina kompisar kallar det här för Villa Villekulla. Ja, jag förstår vad du menar. För att det är mycket färg och så, eller? Ja, och alla mina kompisar är väldigt så minimalister. Det är grått och beige. Och så kommer de in första gången och bara så. Här. Hon bara så, kommer du ha det där gula skåpet? Ja, men jag tycker om det. Ja, men jag hade aldrig kunnat bo så här. Men det är ju såklart att det är jättefint. Här känner man sig ändå glad när man kommer in. Ja. Hur länge har du bott här? I 4 år. Men jag sitter ju inte, alltså jag sitter mest där i soffan. Ja. Jag sitter aldrig här. Det här är egentligen bara en stor avlastningsplats. Så om du inte hade kommit så här, alltså det var för 30 minuter sedan var det en enorm hög. Ja, med saker. Liksom. Med bara saker som jag nu har stoppat in i alla olika lådor. Jajamän. Min psykolog har gett mig liksom en uppgift att jag ska gå upp på morgonen, sätta mig vid bordet och sen skriva ner så. Olika saker. Ja, saker så. Vad är du tacksam för? Vad ska du göra idag? Vad är dagens utmaning? Så jag försöker ändå ha någon form av vuxenritual. Det är så, drick en kopp te, sätter mig här. Men det slutar ändå att jag bara ligger på golvet. Jag vill ju också vara en sån. Jag köper ju nya böcker hela tiden. Ja. Sådär. Men när flyttade du till Stockholm? Jag flyttade 2015 efter studenten. Just det. Vill du sätta det här? Ja, men eller vill du helst alltså här? Först vill jag titta in här. Vill du ha en kopp kaffe? Alltså får man någonting att dricka så gärna. Ja, men det, alltså jag är ju italienare. Ja, så du är intresserad? Att det där är min värsta mening i mitt liv, att jag säger att jag är italienare. Är det så? Det låter lite så klämkäck. Alltså det är så cringe att jag vill gå under. Hur mycket italienare är du? Hel? Ja, typ. Min mormor är svensk. Okej. Så min pappa är hel, mamma är halv. Ja. Och det gör mig till hur mycket? 75. Bra Emily! Inte bara frissa. Oj jävlar. Inte bara frissa vet du. Ja. Fan, nu blir det stökigt. Men vi får dammsuga sen. Alla fattar ju att jag inte gör det här varje dag nu. Det här är ju verkligen man ser ju att det här är liksom. Det här är en show för dig. Ja, den piper som en fågel. Ja, den gör det. Så gulligt. Det känns så gammaldags på något jag sätt. Vet. Men du känns liksom som en gammal kärring. En gammal själ i en Tycker du? Ja, jag kände det nu. Men jag tror nu att jag kanske liksom lite, alltså egentligen går jag bara runt här i kalsonger och luktar skit. Ja, nu har du liksom ansträngt dig lite här med. Jag har tvingat hit min liksom representant från skivbolaget halvtimme innan och så att han kunde städa med mig. Jag skulle ändå säga att jag är ändå rätt ansvarsfull och har liksom koll på saker när det gäller jobb. Men sen, alltså på allvar, det är inte så många som kommer hem till mig. Är det inte det? Nej, jag är väldigt ofta hos folk. Okej, varför då? Ja, det är en väldigt bra fråga för att de tycker väl att det är fult. Nej, det tror jag. För att de inte ska gå härifrån med migrän. De är så, det blir så jobbigt för mitt huvud när jag måste ha solglasögon när jag åker hem till Oskar för det är så jävla färgglatt. Det är bara jag som är här oftast. Och det är inte så att jag har någon kille eller dejtar någon. Nej, du gör inte det. Nej, det är så sorgligt. Alltså det kommer hit folk på besök ibland. Alltså så på småtimmarna då eller? Ja, eller alltså det kan också vara en vanlig tisdag. En vanlig tisdag. Alltså man vet ju aldrig när lusten faller sig in. Och då har du några som du kontaktar då? Men jag pratade med min kompis om det. För att jag såg den här... Har du bullar till mig? Ja! Va? Tycker du om bullar? Jag älskar bullar. Är det lillebror? Ja. Alltså jag säger det, gammal själ. Det här är här från Vasastan. Men jag är nog ändå... Alltså ja, du är lite så piffig och härlig. Jag är kanske lite piffig. Men för det mesta så ser det ut som skit här. Jo, det är ändå så här... Ja, du har tänkt till här. I like that.
Ja, det är inte helt... Ja, exakt. Du vet, jag tänkte det. En liten Undrar vad du del av mig tycker om. tänkte, är det din manager som har köpt den här lägenheten? Är det? Säg inte att det är en. Nej! Nej. Det är jag. Alltså, det är du. Nej, det är han. Men alltså, jag frågade honom, hinner du gå och köpa bara 4 men det var din tanke. Ja, det var det är det viktigaste ja. för mig. Jo, men det är också det att jag såg liksom Edvins avsnitt och sen så hade han det så fruktansvärt piffigt i badrummet. Och då, nu har jag så sjuk prestationsångest. Undrar om jag har mjölk? Ja. Vänta, får man se din kyl? Alltså det ser ut som fan. Oj, här bor ingen eller? Visst är det sorgligt? Ja. Lagar du ingen mat? Alltså väl, jo det gör väl sällan. Tar du hit din bror och liksom låter han laga mat? Ja men nu är jag så sjukt mycket i studion. Och det gör min skiva. Och då blir det att jag bara köper hämtmat. Ah, okay. Men har du något här som brukar vara stadigt? Jag äter mycket ägg. Någon hostmedicin även du? Oj. Eller? Ja, det är typ en hostmedicin kan jag säga. Ja. Men du har lite beauty här. Ja, det är lite beauty, ja. Det har ju läckt. Ja, kände det. Ja. Det är lite kladdigt här runt. Och det tycker jag är så... Trevligt. Men det är också att jag inte har gått och köpt den, utan det är Gnome. Ja. Det tycker jag faktiskt är ganska bra. Ja. Har du provat? Ja. Men problemet och de är måste då... vara i kylen. Ja, och då har jag Jobbigt. ibland glömt dem inte i kylen. Och sen så kanske jag kommer hem från turné. Och så ser jag att så här, okej, här har jag tvättat ansiktet och smitt in mig innan jag åkte. Bara, hur länge sedan var det? Har du tråkigt? Absolut inte, jag är jättekul. Ser du inte att jag har kul? Jo, men jag vill vara Alltså jag är så road. Jag vill vara en bra host. Det här hoppas jag min mamma aldrig ser, för då kommer hon liksom krypa. Vända sig i graven, höll jag på att säga. Men hon är inte död, hon lever i allra högsta grad. Sådär. Vart bor mamma? Bor hon kvar? Mamma och pappa bor i Skåne. Ja. Och sen är vi ju 6 barn. Shit, 6 barn? Ja. Hur många är kända? Ingen väl, eller jag. Och Dante såklart. Ja, det glömde han. Gud, alltså att jag inte vägrar acceptera att han har en egen karriär. Och att han är lite känd. Vilken kommer du vilja ta först? Gissa, vad tror du är liksom min? Jag tror att du redan tänker att så, den här kommer jag avsluta med. Okej. Vi kommer inte äta allt Nej. där. Eller jo, det vet man inte. Hur länge tänker du vara här? Den här tror jag är jättegod. Den var inte spontant min sugen på. För den men ja, den är Vi nog börjar med den lite då. kanelig. Nu är det mukbang. Men sånt håller inte du på med. Du håller på med beauty. Ja, men även lite. Mat är ju skoj. Hade du velat ha en egen tallrik? Nej. Jag tänkte jag har gjort något fel. Nej. Den här Vet du, var god, men... inte, är du basilrätt? Nej, inte alls. Nej, gud nej. Nej, jag skulle kunna slicka på Ja, golvet. Alltså inga problem. Jag använder ju ibland folk tandborstar. Säger du Nej, det här till vet dem? inte jag till. Säger du till dem? Eller tar du den bara? Alltså, det måste ju vara en person som också är fine med det. Men alltså vadå, om något ex har glömt någon tandborste här eller liksom så. Alltså om jag öppnat det, jag är ändå en gentleman. Det var ju om där man vill, vi var i samtalet, ja. om man vill sova över här, då kan man få en tandborste. Okej. Alltså, Du har ett lager. Ja, men det finns ett litet lager. Men vilka är de här killarna som kommer och går? Ja, men de kommer absolut inte att gå. Alltså de går mest. De kommer in och sen går de mest bara. Oftast. Och så blir det ni. Eller har du några? Alltså jag vill gärna, jag tycker det är kul och detta, men jag tycker det är väldigt svårt. För att det är inte så många som är sugna. Alltså jag får ingen napp, jag vet inte hur jag ska hitta dem. Va? Jag på allvar, så, alltså, jag vet inte. Tror du vet vad det beror på? Är det min profil på Hinge, är den fel tror du? Får jag säga? Det här känns väldigt privat. I love it. Ja, och det kan vara det. Oj, vad det har... Hinget. Ja. Det har hänt grejer nu. Många som vill komma. Oj, han var snygg. Okej, här är min profil. Då ska vi se. Oj, är det där du? Va? Du var liksom som en... Jo, men jag är mycket bättre på sommaren. Alltså verkligen så italiensk man. Men är den min mardröm är att jag ska vara posy. Men vet du, jag vet inte exakt hur liksom gayvärlden funkar. Är du singel? Nej. Nähä. Trodde du det? Alltså det är ju också det värsta att få tips om folk som inte är singlar. Vet du vad, det är bara så enkelt. Men det är väl bra att få tips då? Gayvärlden, jag tror att det finns en jättelik... Det är det jag tänker såhär, Hinge, jag hade ändå Tinder och så. Innan, Tinder är ju mer rakt på pannkaka. Jo, men sen när jag har kollat liksom kompisar som har Hinge, då tänker jag, oj det är så ni håller på. Alltså det är ganska annorlunda. Ja, ganska, så kan det vara. där kan man säga rakt på sak. Ja. Så är det. Men det är ju... Alltså kukbilder till höger och Ja, vänster. men det är ju mer grind. Grind. Ja. Det är riktigt grovt. Men det här är ändå gulligt. Men det får inte vara för pinsamt. Hinge liksom, det är Hinge är ju mer, nu ska coolaste. jag träffa Sen en finns det ju kärlek. den här, vad heter Raya. den? Raya. Men det är där man måste vara känd. Alltså där måste man vara så cool. Alltså, och det orkar inte jag. Men, Bowling är en sport. men du måste ju lära dig, jag har inte bara det står ju, jag upptäckte nyligen nyligen att bowling är en sport. 3+ eller, inte skitkul.
Det snällaste någon någonsin gjort för mig var vojade 7 kilometer och lämnade toalettpapper. Ja, det är sanning med modifikation. Men... För att du då hade så skitpanik. Pasta minst 2 gånger i veckan. Ja, men du just det, den här tror jag att jag ska ta bort. Förstår. Man kan bli rädd. Visa kameran, skriv en kommentar. Ska jag ta bort den? För där känner man att man kan bli lite så, oj. Ja, men också lite så, vem tror jag att jag är? Du är lite mer gullig eller? Vem är du här då? Jättegullig. Här är du med jordgubbarna. Här köper jag jordgubbar. Ja. Jag är nog lite schizo för att jag är liksom så, jag tycker om att vara liksom... Men vet du, är det här den de ser? Den tycker jag ska bytas ut. Va? Ja. Vad ska jag ha istället då? Men jag får en konstig vibe. Alltså lite psykopat eller vad är det? Vad är vibben? Det är något sånt. Men vad ska, du vet, jag undrar, ska jag ta den där jättegulliga då? Ska den vara först? Den där. Oj, ja, ska jag ta den först bara? Vilken nu byter vi. Det här är, jag vet ju inte ens hur vi tittar på den där. Den där är man så härlig eller? Jag vet ju inte ens vad jag ska lägga ut på Instagram. Ser du inte att han är härlig där? Jättegullig. Nu blir det så och sen, jag är på stranden. Ja. Jag är på stranden och jag sitter vid parken och jag är cool. Ja. Och jag ligger i badet. Att den där inte får mer uppmärksamhet. Du vill ha den med uppåt? Ja, men jag vill ju egentligen bara att någon ska bestämma över hela mitt liv. Alltså att jag är väldigt så. Vad tycker du om den här bilden? Är den fin? Tycker du om den här låten? Det är också en uppgift från i terapin att jag liksom ska öva på att inte behöva bekräftelse. Utan att jag ska ta egna beslut. Det låter jättebasalt. Jo, fast det är svårt. Det är också en fruktansvärt. Så det är som en... Jag känner nästan att jag exploderar när jag inte får lov att bara vara så. Vad tycker du om den här bilden? Vad tycker du om den här captionen? Och så lägger man ut något själv och så är man så osäker på att det här blir bra. Och att man ska stå för något. Alltså det är skitsvårt. Men jag känner ändå att jag växer lite i det. Hur länge har du gått hos din psykolog? Alltså just den här är ett halvår. Men innan? Han är mer liksom en coach. Innan har jag gått till mer renodlad psykolog. När man gräver? Ja, alltså sen jag var 15 typ har jag gått hos psykolog. Men skönt ändå. Jag tycker det är svårt med psykologer för att det är verkligen... I början så upplevde jag att jag bara gick dit och så ville showa lite. Eller liksom att det var mycket min... Och nej, och gjorde du också så att du bara sa grejer som du visste att de ville höra till? Ja, men lite. Och sen, jag är ingen duktig patient att jag gör läxor och sånt. Nej. Nu försöker jag verkligen göra det. Jag var också så dålig och så ljög jag alltid om att jag hade gjort dem. Och så kom det alltid fram lite lätt att jag inte hade gjort de här sakerna. Ja, jag vet. När man får en följdfråga. Men de fattar ju också. De sysslar också med medförsäljning. Ja, men de ser väl direkt att jag inte har gjort den där uppgiften. Men du släpper ju snart ny musik. Ja. När är det? Är det nästa vecka? Ja, det är alltså 26 september. Ja, så när det här sänds på söndag. Vad är det för datum då? Ja, då har det redan släppts, va? Har du gjort det? Det tror jag. Några dagar innan. Ja, men den är... Du har inte släppt på ett tag? Nej, det är 2023. Varför? För att jag var ute och turnera efter jag släppte min senaste skiva. Och sen så har jag nog varit lite i en block typ. Jag fick så först en lite tidig 30-årskris. Att jag liksom bara, vad ska jag göra nu? Och vad vill jag göra? Vad tycker jag är kul? Och sen vill jag hitta rätt människor att skriva med. Sen gjorde jag det. Och då, den första låten vi skrev var den här underbar som jag släppte. Och då föll det liksom lite på plats. Den är lite roligare typ än vad jag har släppt innan. Den är mycket mer avskalad, men så typ textmässigt så. Jag har liksom denna gången inte försökt övertänka det bara. Alltså precis som lite i terapin. Alltså inte vara så, vad tycker ni om det här? Vad tycker ni? Utan det har varit lite så, nu skrev jag den versen. Fan, det är bra. Ja, vi behåller vi det. Ja, men jag är faktiskt väldigt peppad. Det ska bli jättekul. Vad handlar den om? Den handlar om en kille. Jag tror att jag liksom bara, jag har väldigt lätt att bli kär. Och jag har väldigt lätt att liksom lite bli besatt av dem. Det har varit många sådana, eller ganska många sådana. Jag kom väl också fram till, alltså för först så fick jag så dåligt samvete gentemot mig själv. Att varför är jag så himla svag? Men sen kom jag på att men det spelar ingen, jag kommer liksom fortsätta gå tillbaka till den typen av kille tills jag känner att jag är klar med det. Jag kan liksom inte kämpa emot detta. Tror jag. Utan jag måste bara rida ut, alltså jag måste komma fram till det på riktigt. Alltså, men jag är värd mer. För den handlar om den typen av relation som är att man bara blir helt besatt av någon och att hamnar helt i dens händer. Och så här, börjar prioritera om livet och så här. Ja, men jag sitter och väntar här på restaurangen, det gör inget. Fortsätt du jobba. Ja, och inte ha liksom några egna krav typ. Nej, exakt. Är din stora dröm och liksom, eller längtar du efter att träffa någon? Men jag tror jag längtar efter, jag började jobba med musik då var jag 16.
Så det är liksom 11-12 år sedan. Var det X-Factor-grejen som gjorde dig? Ja. Då var ju du liksom en flickidol. Ja, då var jag en liten flicka. Men, och sen kom du ut något år senare? Ja, 2016 då. Så 4 år senare? Ja. Ja. Hade du under hela den, för då var du ju ändå liksom en så tjejidol. Hur kändes det? Visste du redan då att så här, jag är inte mig själv? Ja, det visste jag, men jag tänkte inte så mycket att jag inte var mig själv. Jag tror en del av mig är att vara lite kameleont typ. Alltså att jag är väldigt bra på att anpassa mig i situationerna. Men till slut så blev det liksom för mycket att jag bara så kunde inte, det kändes som att jag ljög bara. Men det var ingen annan som visste? Jo. Visste du? Alltså, jag gillar inte tjejer. Ja, men alltså så mitt gymnasieklass visste och så här, så jag hade ju liksom ändå så dejtat killar och så. Ja. Och dina föräldrar? De visste också. Ja, de visste. Men och allting, jag har ju liksom aldrig stött på något motstånd i det. Utan, förutom typ lite på den tiden att jag minns att jag hade en diskussion med mitt skivbolag. Alltså, men vill du göra det här? Och så här, vad händer med publiken? Och, så här, och det blev en skillnad. Alltså, så här, det var ju från att så här, var väldigt flickidolaktigt. För jag tänker det är så olika. Alltså... Ja, alltså det slutade ju komma skamliga förslag så att säga. Utan nu var det mer så, ska vi gå och ta en öl? Ja, nu ville tjejerna vara kompis. Ja, alltså jag är ju såklart glad att jag gjorde det. Men jag är också lite, jag tror att jag hade nog velat liksom landa i det mer innan jag så slog på stora trumman. Jag tycker att det är lite pinsamt dock att ha kommit ut. Alltså jag känner, men det känns så himla omodernt. Okej, du hade bara önskat att det var så från början? Ja, att jag bara... Men jag tror att, jag tror det var viktigt för mig att vara... Gjorde du det liksom med en bang då? Ja, det var en stor bang. Alltså, för det var i samband med Melodifestivalen. Så att jag gjorde en podd och en intervju och liksom. Jenny Strömstedt hade ett program som var som en kvällstalkshow. Och jag känner henne och då hade jag kommit överens med henne om att så, ja men jag vill nog gärna komma ut här och blev inbjuden och så. Men sen ångrade jag mig. Så vi spelade in hela det här avsnittet och allting. Och sen så fick jag jättemycket panik bara. Och, jag kan inte göra det. Nej, och så gick in i garderoben igen. Och så de var så, tvungen att klippa om programmet. Men ta bort delar. Ja, och jag så stackars ut. Min pappa var så, jag var ju jätteliten så att min pappa blev rasande och så skrev ett mejl till Jenny, men det var inte hennes fel, det var ju mitt fel. Okej, men efter det då har du liksom har det alltid varit givet att du ska göra musik? Ja, 100%. Men sen så under pandemin så gick det ju inte att turnera eller någonting. Nej, exakt. Och då plötsligt öppnades det andra dörrar och jag fick programledare med Melodifestivalen. Det är så jävla coolt. Nu så har ni tittare fått höra alla bidrag och ingen annan människa är gladare än just jag. Nu har ni bara semifinalen kvar, sen så måste jag på rehab i 70 dagar. Ja, det är jävligt häftigt, det är det. Alltså också en det var ju en dröm. Jag har ju alltid kollat på Melodifestivalen. Men det var alltså sjukt intensivt. Det är alltså något som jag aldrig upplevt och kommer nog aldrig uppleva igen. Den typen av press. Alltså alla hade en åsikt om det här. Jag gick ner och köpte snus på Ica och de var så... Det var inte så kul i lördags. Alltså det är också verkligen som svenska folkets största grej. Förlåt, nästa lördag tror jag du kommer tycka om det mer nu på lördag här. Ja, men då håller jag tummarna att det blir bra. Och det tog mig jättelång tid att bara återhämta mig från det. Fan vilken press. För vilken jävla press det är. Jag vet inte om jag hade kunnat gjort något sånt. Att vara programledare. Att göra någonting och att alla ska älska det på det sättet. Turnén i landet, vintersut på pendeltåg. Och det har jag pratat mycket om med min psykolog. Ja, men och det är väl lite det som jag känner att jag så liksom stora fiende. Alltså känslan av att så alla måste älska allt. Jag försöker sluta vilja ha det. Alltså jag vill ju såklart att folk ska tycka om det jag gör. Men jag kan inte tillfredsställa alla. Nej. Som jag jobbar men typ med som hela nu tiden. när du släpper musik. Ja, det är har du ångest då och är så här, för första gången så känns det lite annorlunda. För att nu har jag ju mycket erfarenhet av att släppa musik. Så att det är klart att känslan blir mindre. Men jag är lite nervös över bara så, hur kommer jag tycka att det känns att släppa låten? Jag har ju levt med den ett tag. Då plötsligt så, nu ska vi börja släppa musik på riktigt. Alltså innan dess har det känts mer som en mysig grej att ha i sin mailkorg. Att bara jag bär på den här hemligheten. Men visst, jag är nervös, men jag känner en mycket större säkerhet i att men jag har gjort det här för jag älskar det och tycker att det är en jävligt bra låt. Det är en sjukt bra låt. Vad är tankarna framåt då? Ska du släppa mer musik? Jag ska fortsätta släppa och sen ska det bli ett album. Så jag håller på att liksom skriva albumet nu. Och sen blir det turné typ?
Ja, förhoppningsvis. Men sen, ja, jag ska göra musikal nästa år. Det ska du ju också. Så att Fan vad coolt. det var lite oplanerat, eller det var liksom lite dumt planerat av mig. Ja, att du så släpper båda samtidigt. Ja. Så. Ja. Men det löser sig. Du slår på stort liksom. Men det ska bli skitkul också. Hur känns det inför det? Nej men alltså ingenting just nu. För vi har inte börjat repa och sånt. Nej, så nu är det ju bara så. Det kommer där fram. Ja, När kommer det ha premiär? I februari. När börjar man repa? Välkommen. Ja, det vill jag verkligen. Man börjar repa i december. Sen är det bara fullt ös. Känns det inte coolt att vara utvald i det här? Jo men alltså, den processen var det värsta jag varit med om i hela mitt liv. Varför? Men för att jag fick höra att det här skulle göras. Det är en musikal som är baserad på Max Martins musik. Så det är så här, Taylor Swift, Katy Perry. Och alla liksom stora hits. Och alla de låtarna som man har älskat sedan man var barn. Och jag fick höra det och jag fick lite feeling som jag då ibland får. Och små infall utan att jag har tänkt igenom. Skriver till producenten och bara, jag vill komma, jag vill gärna typ göra audition. Och så var de så, ja men gud vad kul, det kan du göra. Martin, som de kallar honom, är här nere då och då och för att hålla audition. Och då var jag så, jaha, jag kommer inte sjunga, alltså jag kommer inte ställa mig i ett rum och sjunga för Max Martin. Det gör jag, det är för stressigt. Så jag liksom vaknade på morgonen och ljög om att jag var sjuk. De bara, gud vad tråkigt, lalala. Sen bara fick jag en uppenbarelse av hur töntig jag är. Som inte vågar gå dit. Så då skrev jag så 20 minuter innan bara, nu känner jag mig lite plötsligt frisk. Får jag lov att komma? Och så gick jag dit, hade då inte förberett mig riktigt. Sjöng typ någon Britney Spears-låt och de bara, ja. Satt han där då? Ja. Alltså också 90 000 andra personer. Och sa inte jättemycket. Och jag så drog ett konstigt skämt om något. Alltså jag blev så himla nervös och började skämta om typ kvitton och deklarering. Ja, det var jättekonstigt. Och sen ville de att jag skulle sjunga en låt till. Alltså, och då tänkte jag ju bara, för att jag är för dålig. Nej, då tänker jag som på Idol, du vet. Då vill de ju höra, de vet ju att det finns något där. Gud, vilken inbiten idolare du är. Ja. Så då sjöng jag alltså I Kissed the Girl som jag trodde att jag kunde. Oj! Men man tror att man kan det ju. Men man kan ju bara... I kissed the girl och sen är det bara I like it. Och sen är det bara Så hur gick det? Nej men sen dagen efter så fick jag rollen. Känner du dig hedrad? Ja men sen fick jag panik. Jag får ju bara panik hela tiden. Ja. Men för att jag kan inte ta ett så stort beslut. Alltså att jag bara, kommer jag vara uppbokad? Ska jag vara uppbokad hela våren? Alltså hur kommer det här funka? Hur många dagar i veckan är det? Och måste jag dansa? Vad ska jag på? Precis. Alltså kommer jag vara i en liten depression då? Jag vet inte. Nej. Så då åkte jag till New York och liksom... tittade på musikalen. Sen efter det ringde jag och sa, jag vill jättegärna. Nej men jag lever ju såklart ett underbart liv. Ja. Så att det är inget att klaga på. Det är bara lite stressigt ibland. Och ibland har jag väldigt mycket prestationsångest. Exakt, den här branschen är också jävligt tuff. Alltså att det gäller ju att hålla sig inne hela tiden, relevant, tjäna pengar också på något. Ja, alltså, 100%. Nej, men alltså, det finns ju jättemånga parametrar. Och hela tiden så, det finns ju en spännande... Alltså, du ska både tjäna pengar men du ska också göra det du älskar. Alltså, det är fortfarande en hobby på något sätt. Eftersom det inte är ett 9-5 jobb. Eller en anställning. Men gillar du att göra sociala medier också? Ja, jag tycker att det är rätt kul när jag har feeling. Men sen så hamnar jag ju också i så jätteångest över liksom, hur ser andra ut och vad har de på sig och vad ska jag göra och hur många likes får jag och så här. Och det är ju något som inte betyder något. Nej. Men det gör ju det eftersom, men också eftersom branschen är på något sätt uppväxt med siffror hela tiden. Alltså så här många streams, så här många tittare, så här många, allting är siffror hela tiden. Så här mycket drar du in, så här mycket. På det stora hela så spelar det ingen roll. Men ändå så sitter jag där och scrollar och jämför mig och håller på. Och jag tycker också det är svårt att göra typ en sån här grej. Att man är så, kolla nu vad som finns i mitt badrumsskåp. Alltså jag kan inte stå här och ljuga om att jag har jättemycket hudvård. Alltså att jag bara plockade fram mer saker bara. Ja. Alltså var så jag bara, och sen så bara, men jag tvättar typ ibland bara med 2. Alltså jag har ju ingenting. Jag inte det här enorma intresset heller. Men och det är väl sånt som man hela tiden... Ja men det är skitkul, men jag tänker att man också... Det är klart att alla blir lurade och påverkade hela tiden av vad man får upp i flödet. Ja, gud ja. Konstant. Och jag är också en stor del av det såklart. Och att man själv dras med typ och gör något som man bara, men gud, gör jag verkligen det här? Och så påverkar man någon annan till att tro att man gör det. Men jag tror det var där vi började, innan vi kom in på den här långa utläggningen som vi har haft. Att, men vill du gärna träffa någon? Det är inte skitviktigt för mig, men under de här 10 åren som jag har jobbat och haft sånt jävla fokus på karriären, det har jag fortfarande. Men jag har också en jättestor önskan om att bara börja det livet jag vill ha resten av livet nu. Alltså som kanske kan få vara lite kul och lite lyckligt och liksom, som inte är helt uppbundet på allt det där som är ytligt. Vad skulle du vilja göra om 10 år?
Ja, men jag vill ha släppt några låtar, jag vill ha åkt på lite turnéer och sen är jag lite sugen på så. Ja, men det skulle vara kul att göra liksom, testa på film, testa på... Du har gjort lite? Ja, jag har gjort lite. Ja. Utveckla grejer, skriva grejer, skriva böcker. Alltså, men om du tänker liksom privat då? Alltså vart skulle du vilja bo? Ja, det var kul att jag hamnade direkt i... Ja, jag hörde det. Vi var ju inne nu på det privata. Att du ville börja ditt liv som du ville leva. Jag vill nog gärna ha familj. Jag vill flytta närmare min familj. Ja, du som vill det. Många bor i Skåne. Så du kommer flytta härifrån? Det är inte säkert inte nu. Jag tror att jag har typ 10 år kvar i Stockholm. Men jag kan tänka mig att flytta till hus. Du känns ändå som en liten själ som typ bor i hus och så här. Fan, lite. Gud, jag vet inte om jag vill vara den heller. Okej. Ja, men för nu jag är nej, men du har helt rätt. Jävlar vilken diamant. Alltså. Har alla sett? Går det ens att du behöver zooma ut. Zooma ut. Backa kameran. Men vet du, jag hade velat bo kanske lite utanför stan. Men sen, jag vill nog kanske jag älskar ju vara ute och så. Eller? Jag var kanske med det innan. Men då var jag med en klubbis. Men nu är jag nog kanske med en restaurangis. Förut var det liksom och en spybar till stängning. Ja. Och sen har jag hittat ett lifehack av att festa utomlands. Det är väldigt kul. För det är ingen som vet vem du är. Är det som är kul? Ja, men jag har lite en liten förkärlek för Berlin. Det är klyschigt nog. Åh gud, värsta jag vet. Är det sant? Jag försökte också komma in på Berghain. Tror du det gick bra? Nej. Taxichauffören tittade på mig och sa... Vad hade du på dig? Det där kom inte. Vad hade du på dig? En gång har jag blivit nekad. Har du det? Vad har du på dig när du går på ett sånt ställe? Har du så lädergrejer? Alltså jag har en Berghain-låda. Har du det? Alltså den här kan man ha på sig. Sånt här, ja. Alltså nu var det en väldigt speciell fest. Alltså det här är Det där är riktigt Berghain. Det är det där jag menar jag skulle haft sånt där på mig. Det här är ju bara och så sånt här. Har du den runt halsen? Typ? Nej, runt armen. Men jag hade, alltså på senaste festen. Wow. Alltså, men det var ju så, jag är ju en tönt när jag går in där. För alla andra är mycket coolare. Men då var vi ändå ett gäng. Vart var du på fest med det där? Ja, men det var liksom det var only men allowed. Jag skulle gå själv för att mina tjejkompisar kom inte in. Men då hade jag det här. Och så hade jag det här glittriga linnet och den här. Ja, då är man riktigt. Och sen tror jag att det är liksom en sån och en sån här. Åh gud, här. Är det en sån men då tittade vakten på mig och sa, this is more fashion than fetish. Han fattade ju direkt att du inte var... Han fattade ju att jag var så en influencer bara. Ja. Oj, du har en sån låda. Gud vad bra att veta till nästa gång. Ja, men det är bara att låna. Ja, du förstår ju att det var inte riktigt jag. Jag är ju turist när jag går dit. Lämnar man in telefonen? Ja. Och så har det här blivit en grej nu på TikTok tycker jag. har sett så mycket. Aha, vadå? Nej, men att folk är så... trying to get in. Men jag läste ju listor. Det finns ju listor. Ja. Där det står hur det finns också titta inte någon i ögonen. Gör inte det här. Det finns en Reddit-tråd. Man kan följa där folk uppdaterar hur det är i kön. Att det är så, nu står den personen där, folk har på sig det här typ. A lot of black, people are wearing a lot of black in the queue. So maybe come, det var det enda folk hade. Ja, men och sen så är de nu, och så ja. Du verkar ha 2 sidor. För här är det ju, alltså med dina, vad heter den här blomjäveln? Alltså för det måste vi veta. Monstera. För här går du runt och påtar i liksom din randiga skjorta och liksom gör din lilla kaffe. Skjorta. Alltså jag valde med stor omsorg. Ja, men det var ju för att du skulle komma hit. Alltså jag har inte ens... Jag visste inte ens att jag hade det här ljuset. Alltså jag hittade det djupt ner i en låda. Gjorde du det? Ja. Men jag tycker du har jättemysigt. Alltså du har mycket ljus ju. Nu tycker jag att vi har suttit här för länge. Du vet att springa, eller vad vill du göra? Alltså vi kan väl ta en tur det är på mitt Söder. bästa. På morgonen när jag går upp här. Ja, då springer folk. Fy fan. Du vet, jag vill skrika till Man får ångest. Jag vill skrika till dem. Åk hem. Era fula helvete. Hem. Ja. Öppna inga lådor. Eller, ja, nu kommer du göra det. Men här är bara skit. Här är kondomer mitt på bordet. Men det var ett PR-bud. Alltså, jag har ju inte använt dem som ni ser. Det är ju såna lyx... Ja, lyxkondomer. Det känns ju jättesjukt. Tänk om jag skulle vara så. Alltså om en kille är här och säger så. Vänta, jag ska bara hämta en kondom. Öppna den här. Man har ju aldrig sett något liknande. Med instruktioner. For condom use. Ser du det? Det är ändå... Jag har inte ens öppnat den. Don't know how to do it. Kontrollera datumet på kondomen och säkerställa att kondomen ligger inom det utgångsdatum. Om du använder ett smörjmedel, är det vad man kallar... Använd endast ett vattenbaserat. Jaha, det här visste jag faktiskt inte. Varför kan man göra det?
Latexkondom är avsedda för att förhindra graviditet, hiv och aids. Och annan sexuell överföringsinfektion. Latexkondom är mest effektiva. Gud vad inte det här är inte. Efter utlösning dra ut penis från din partner. Ja. Som partnern håller kondomens botten så att den inte glider av. När penis dras ut från din partner kan du sedan ta bort. Fan, människor är så jävla konstiga. Läser också folk det här? Här ska du göra någonting. Ja, det där kanske vi behöver blurra lite. Oj, är det så? Ska du göra det här? Ja, det är höstens projekt jag håller på med nu. Va? Ja, visst är det jobbigt att vi inte kan säga vad det är. Ja. Men nu vet Emily. Du vet att jag älskar det här. Är det sant? På ett sätt. Ja. Va? Ja. Oj, vad mysigt. Och här har du bäddat. Ja, det har jag faktiskt. Ja. Och här har du dina kläder. Jag har inte bestämt mig för ordningen riktigt än hur det ska vara. Är det här det enda kläderna du har? Nej, det är ju hallen också. Ja. Sen köpte jag en alldeles för låg säng. Så att jag liksom svimmar när jag sätter mig för att jag får så lågt blodtryck. Ner. Och sen blir det så högt när jag ska ställa mig upp för jag är så lång. Vad står det? Kapp i kuken. Gud, det är mycket sexfixering här. Men alltså varför kommer de upp lite överallt? Ja, du vet, men det där var... Det är liksom man hittar lite så, kondom där, en lite så. Kondomerna var ju bara utsmyckning. Japp. Nu skäms jag. Läser det var du en mycket? jättefin konstnär. Nej, det där Järnstark. Jag har inte lärt. Hur motion. Nej, Har du kladdat över träning lite så? Som att du är så... Men är det här en sån fick man inte ens en hälsning? Varför har du inte skickat då? Nej. Du kanske har köpt den? Nej, det tror jag inte. Nej. Varför står det doft av henne? Det är sånt jag går igång på. Alltså en doft. Nej, jag vet inte. Känn... Det är liljekonvalj också. Doftade hon så att säga? Henne. Eller är det en blomma kanske? Henne liljekonvalj. Det var ganska gott. Ja, otroligt faktiskt. Eller är det så här det doftar? Vadå? Doft? Vad? Nej, Sprayer, vad tänkte du säga nu? Ta bort. Doftar i vaginan! Ja, då tänkte jag så. Det här är en konstnär som heter Magden. Hon gör jättekul illustrationer. Det går inte här. Är det hjärnan och hjärtat? Kul. Gulligt väl? Och sen den jag pratar inte när jag avbryter. Gulligt. Det här är inte din grej? Nej. Söder. Är det här söder för dig? Söderkonst. Men om du skulle få välja bara något att ta med dig hem. Som jag gillar. Alltså som du ändå varit så, det här kan jag tänka mig att ha hemma. Alltså jag gillar ju unika personer, sen behöver inte jag vilja ha det, förstår du? Alltså att du kommer sätta på dig den här. Hur gör man? Nej, jag vet faktiskt inte ens. Jag tror det krävs ett helt team för att kunna ha på det. Men ska den inte runt? Jo, så där ska den nog vara. Så här ju. Ge Bianca en eftermiddag på sådär och sen bara, jag kommer hela Stockholm runt. Ja. Den där tidningsstället var fint. Du tycker inte ens om den där fåtöljen? Jo. Den är inte så skön. Soffan tyckte du inte ens. Alltså den är ju den mest basic man kan ha. Men jag är inte så vad är det du tror om? Nej, men jag menar du vill ju ha det beige. Eller har du liksom inget mer så... Du vill ju ha det beige. Nej, det vill jag inte. Nej. Jag älskar färg. Jaha, men det här är för mycket. Jag har grön soffa, jag har gul, vad heter det? Ja, men nu blev jag glad. Ja. Är det för att jag tycker att jag kombinerat det dåligt? Är det nej, jag har aldrig sagt att jag ser dina ögon. Ja, men det här är mitt album. Ja, det är som en whiteboardpapper. Ja. Så sätter man upp så. Så brukar jag göra det när jag håller på projekt och nu är det ju albumet. Ja, det är bara en liten påminnelse. Minsta du kan skriva. Ja, men man måste ändå. Är det där kommande låtar? Ja, alltså liksom Underbar är den som släpps och sen så de där kanske kommer vara med och sen så det är väl mer att jag behöver bara se vad det är jag har så skriver jag kladdar och sånt. Ja. Här har du dina kläder alltså. Ja. Gillar du färg även på kläder? Nej. Har du något konstigt? Nej. Konstigt. Kapp i kuken. Alltså jag har en bag, en lova. Vänta, jag ska bara hämta en kondom. Och det här är ju ändå kläder. Ja. Jag ska inte säga att du inte, alltså, det inte finns kläder. Nej. Kolla, hon tycker det är så himla modernt att det finns inte ens handtag i den här konstiga lägenheten. Är det här när man öppnar? Nej, men det är ju på samma vis. Här har du tvätt. Ja. Ja. Men liksom som showperson. Ja. Och liksom artist. Så är det inte så mycket glitter. Nej, det är det absolut inte. Men lånar du mest? Eller liksom... Ja, det gör men sen liksom i förra året. Det är ganska basic ju. Ja, men jag vet. Och det här är ju det värsta. Alltså jag är ju basic. Alltså, men jag har ingen klädstil. Nyss var det liksom. Och då hade jag det här och så hade jag det här glittriga linnet och den här. Nej, men det är ju du som har du har gjort mig till galen. Men jag tror att allas garderob ser ut så här. Ja, eller inte allas va? Nej, men vad har folk för icke basic? Men jag tänker så, Edvin har väl ändå x antal skojsiga grejer. Glittrigt typ. Ja, liksom men jag har gjort mig av med allt sånt. För det är inte du längre. Nu när du ska bo i Enskede i hus. Och så. Nej, exakt. Nej, men jag vet inte. Men sen så tror jag att jag bara, när jag behöver så fixar jag det. Så inför framträdandet. Gud, du har helt rätt. Det är så jävla tråkigt där inne i garderoben. Jo, nej, för att jag har så fula kläder. Jo, men du det. sa ju det. Nej. Edvin hit och Edvin dit.
Vet du vad, jag har en glitterhoodie faktiskt. Du har det? Ja. Yes. Sen är det lite i förrådet också. Men jag har ju inte varit ute och, jag har ju levt här och varit Gunilla i ett år. Ja. Så jag har ju inte haft Jag tycker det klär dig. Du har ingen aning om hur mycket terapi jag kommer gå efter det här. Hon sa att jag behövde ha en ny klädstil. Och sen sa hon att... Men också att jag måste gå i terapi. Uppenbarligen eftersom att jag är en Dubai-tjej. Nej, men gud vad hemskt. Jag sa aldrig det. Jo. Jag Dubai det. eller söder. Alltså allt som jag inte vill. Men söder och Dubai går ju verkligen inte ihop. Nej, precis. Så jag vet inte. Du är en Kungsholmen-tjej. Och det är det värsta. Men vad är du? Det finns ju inte så många fler stadsdelar, det är det. Östermalm finns ju. Vasastan. Du bor i Vasastan? Ja. Jaha, var? Kablar upp. Men gud vad mycket tatueringar. Ja. Ja, vad är allt det här? Inte så basic nu va? Nej, alltså nu kommer det fram. Ja. Måste bara ta bort lite av den här randiga skjortan. Nej men du vet vad, det är verkligen bara skräp. Är det Förutom de här, det här är mina syskonbarns Stjärntecken. stjärntecken. Det är mitt stjärntecken. Är det skorpion? Alla mina ex har varit det. Du gillar skorpioner. Ni är ju inte normala, det ska jag ju säga det. Det är därför du gillar det. Ja, gå inte ihop med vågar. Det går inte ihop med många. Vad är din killes stjärntecken? Lejon. Är han showare? Nej men alltså han är inte, alltså i sin person. Ja, bög. Jag ska... Alltså skulle kunna vara. Jaha. Alltså förstår jag, han är liksom Ja, alltså han är en extrovert. extrovert ja. Men det är ju du med. Introvert. Är du en introvert? Jätteintrovert. Ja, jag är verkligen inte en människokännare, tydligen. Nej alltså. Jag kan Ja, du är extrovert, gillar Dubai. Men jag trodde att du var... Men du Eller är det söder? Men du definierar inte dig som extrovert. Absolut inte, alltså jag är så introvert Va? så att du förstår. Nu går vi in. Kommer du gå in först? Jag går in. Det är min farfar. Är det? Gud vad fint att han sitter här. Visst är vi lite lika? Och vilken otrolig bild på honom. Det är en väldigt fin bild. Ja, en väldigt fin bild. Är det här det minsta badrummet du har varit i? Nej, jag har varit det mindre. Men väldigt fint. Gillar färgen. Gillar med den här röda. Otroligt. Tack Är snälla. det en Byredo-låda det där? Ja. Fint. Är det här då liksom hudvården? Ja, det här är hudvård. Och hur mycket av det här är på riktigt och hur mycket är bara så Show. snällt? Ja. Ja, men den här är på riktigt. Ja. De här är lite nya. Jag har inte bekantat med så dem. det kom här är häromdagen. den du brukar köra? Ja, ja. En produkt. Och sen idag körde jag den här Mud Masken faktiskt. Ja. Ja, och den var lite skön. Men det är för att jag får panik av att köpa hudvård. Och du får gärna hjälpa mig. Men du kan ju få. Eller liksom, Jo, men det är inte, alltså, det är inte det, utan det är mer vad. Vad du ska ha? Jag förstår inte. Nej. Och jag kan inte, blir det liksom mer än 3 steg, då får jag hjärtattack på morgonen. Och sen så blir jag jättestressad av att jag har gjort fel. Men exuvians trevligt ju. Ja, Det kan du inte ta med, och så kan du säga, kan du göra en liten hudvårdsrutin till mig? Ja, verkligen. Men jag skulle behöva liksom andra grejer. Ja, men här finns ju en hel, alltså jag ska visa dig skräplådan sen. Finns det en sån? Men har du alltid, alltså har du varit lite intresserad av lite skönhet? Ja, men det har jag, alltså liksom i perioder. Och sen så var det liksom en period så kändes det som att det var väldigt så, eller där, i de umgängarna jag hängde så var det väldigt så, du behöver ingen hudvård, det är bullshit. Så här. Det var bara en smörj och tvätt. Och så gjorde jag det. Och sen i vissa grejer har jag haft så en hel koreansk jävla liksom 14 steg. Men när du var yngre var du mer så då, skulle vara lite grabbig och typ? Ja, men jag upplevde inte att det fanns typ hudvård på det sättet. Nej. Alltså framför allt inte för killar, alltså inriktat till killar. Nej. Att folk hade så jättemånga steg. Nej, det tyckte inte jag fanns överhuvudtaget. Nej. Alltså vadå, det måste ju vara, alltså hyllorna bara med hudvårdsprodukter är ju natt och dag från 10 år sedan. Nej, alltså då hade ju folk 3 grejer typ. Men så att jag var väldigt utseendeintresserad. Men då var det mycket så vax och typ, vax. Vi hade en vax då. Ja. Men du gillade alltså att du var mån om ditt utseende? Jag var mån om mitt utseende. Och sen önskar jag väl att jag var kanske lite mer mån nu även med hudvård och sånt. Alltså för att jag har väldigt lätt irriterad hud. Så gör du några behandlingar? Går Nej, för det vet inte jag vad jag ska göra för behandlingar då. Botox? Fillers? Nej. Va? Jag har gjort lite botox i käkarna, men det har varit medicinsk behandling, säger jag. Alltså verkligen, vi pratade om det här nyligen. När någon sa, jag är så jävla trött på att folk säger att de gör det för sin migrän. Ja. Men nej, det var inte. Men det är också det är roligt för att de som gör det för sin migrän på riktigt. Alltså jag gjorde det för att jag hade spända käkar och sen så var det så det gjorde lite skillnad alltså, Men de som har det för migrän på riktigt gör ju typ så 43 stick. Alltså i hela ansiktet, alltså det är så och här bak och så. Men jag hade velat gå med, men det är just det här, det är bara besluten om vad. Och sen så sen tycker jag att jag träffar hela tiden olika människor som säger olika grejer. Så jag sa, nej du ska absolut inte exfoliera, det är så himla farligt. Och så bara, nej du ska ha en AHA-syra. Och så bara, nej inte ut i solen, in i solen!
bara UV. Och sen blir jag så. Då skiter jag i det. Då blir det ingenting. Ge mig en kräm bara. Ja. Men, och så blir det. Och så blir det här. Det blir liksom en cleansing facial. Ja, från en facial. Och sen så brukar jag... Och sen är det här min liksom go-to. Ja, älskar. Ja, så det här får man gärna skicka till mig. Alltså i mängder. Vad hände nu då? Jag fick en kaffemaskin. Va? Det var ju lagom till när jag just har druckit mitt kaffe. Fan vad sjukt. Alltså det här är inte till det vanliga, att det bara kommer saker. Här är skräplådan. Nej men halloj lilla lådan. Så här hittar man... Alltså allt möjligt piss. Lite gummi, här är någon tandborste. Också bara slängt så kartonger. Ja, men är du en städad person? Det här är min favorit. Ja. Det har Style by Seb lärt mig. Är det så? Ja. Va? Varför? Att, ja, men han sa, för jag smörjde in mig med Carmex, alltså dag ut och dag in. Är det läpparna? På läpparna. Och då sa han bara, det torkar bara ut. Du måste använda den här. Och sen började jag göra det och så var det faktiskt och den var fantastiskt. toppen. Ja, så gör han så här så brukar jag göra samma. Men kan du ta lite på min hand? För jag vill känna... Den är väldigt tunn. Ja, det är den faktiskt. Alltså om de skulle vara smarta nu är att göra den lite mindre. Ja, precis. Som man kan ta med sig. Det är den lite sådär... Men det är liksom lite grovt att bara... Det är mycket utskick där. Ja, som och hamnar i denna lådan. Alltså mycket slut typ. Ja, men där är en och 2, 3 klickar. Ja, och så är det några tre. Du känns som... Har du mycket så små piller och trä? Alltså gillar du att vara garderad? Ja. Du har Han helmedicinlåda. Ja, eller hur? Ja. Är du hypokondriker på något sätt? Ja, 100%. Ja, alltså jag kollar just nu hjärtat. Nej! Vad fan är det du säger? För att jag har varit så stressad. Alltså att jag bara, nej men jag tror det är något fel på mitt hjärta. Va? Så nu har jag gått... Men gud, där plockar du fram. Ja, nu ska vi undersöka. Jag är lite hypokondrisk kan man säga. Varför just idag? Eller liksom... Det för det var den jag hade det innan du visste att du skulle komma hit. Du vet, här har du blivit så stressad ju. Jag vet. Så de kommer ju vara så, alltså alert, alltså det här är... Alert! Ja. Men det är ju ingen far, alltså det vet jag ju inte än. Nej. Det får vi ju reda på imorgon. Men okej, hur länge har du den här på? I 24 timmar. Och sen... Sen får vi ju se. Är det som ett eko, alltså är det som ett sånt som kollar hela tiden? Typ hjärtat slår och så? Men jag känner, alltså det är ju ingen fara. Nej. Alltså men jag är lite hypokondrisk. Men sen tycker jag andra hypokondriker är töntar. För att när de börjar dra igång då är jag så, men det här är ju ingenting. Men och sen ligger jag på natten här och är så. Vad händer om hjärtat la la la? Sluta slå här. Ja, i natt så funderade jag om jag skulle installera en sån liten larmknapp i sängen. Som tant har. Alltså din gamla själ. Jo men hur ska jag, om jag får hjärtattack nu, alltså när jag sover singel, ingen kommer, framförallt så kommer ingen hitta mig på flera dagar. Nej, för folk skulle inte tänka på... Att jag var död. Är du dålig på att höra av dig? Nej, eller jag är jättebra på att höra av mig. Men då skulle någon imorgon fatta. Men det skulle ta lång tid för dem att komma hit. Och sen skulle de vara så ringa på, öppna och bara, nej det är ingen som är hemma. Många har mig på Hitta mina vänner som har ju sett att jag var här. Då hade de sett det. Men skaffa en sån liten larm. Men linser har jag mängder för att jag levde med synfel i 10 år tills jag gick och skulle göra sån här laserbehandling. Och de sa, men du har inget synfel. Va? Skämtar du? Så nu ligger det bara linser. Så du hade linser hela tiden men du hade inget synfel? Men och nu, så när jag slutade med linser så blev det att ögonen vande sig. Fy fan, vilket scam. Alltså, verkligen. Men du har mycket SPF. Men det är för att, det är för att det kommer ju i utskick då. Och så känner jag varje gång att vad kul, det här kommer jag spara till nästa sommar. Ja. Vad är det? Doftsalt. Om en känsla överväldigar dig. Eller att du behöver byta plats mentalt. Ja. Okej, då behöver man bara öppna burken. Gud vad trevligt. Då gör vi det. Känner du? Är du någon annanstans? Ja. Känner du det? Det luktar inte gott. Jo, jag tycker det luktar sån hokus pokus. Ja, det är sant. Du känns inte som en hokus pokus. Nu är det. Du är hokus pokus. Jag kan heala människor. Kan du? Vet du, jag var på 2 healing-sessioner förra veckan. Vet du, jag är så ledsen att du inte känner din minsta lilla grej med mig. Nej, det är lite konstigt faktiskt. Vad är det Men jag fel? kan ha. Nej, det vet jag inte. Vi kan prata om det här inne. För helt sjukt. Nu är det så tråkigt att du har. Och jag var hos en healer nu för några veckor sedan. Och det var väldigt spännande. Men jag kände inte så mycket tyvärr. Vad gjorde personen? Hon gjorde liksom en seans av något slag. Men också så healade. Alltså healade och liksom sound battles. Värsta jag vet. Sound healing. Healing, värsta du vet. Det ekar i hela mig. Ja, det tycker jag är härligt. Men har du... Alltså jag har aldrig framstått som en sån galen person som i det här avsnittet. Alltså det är faktiskt på ett sätt skulle jag säga. Du får verkligen revidera vad som... Kommer man få se klippet innan? Nej. Men jag tycker det är ju en diagnos lite grann tror jag. Har du gjort någon utredning? Ja. Ja, det har det. Men... Såklart, hypokondriken. Du har varit inne.
Ja, men det var faktiskt inte min hypokondri. Utan det var mer, alltså... Det var liksom när jag var yngre och vården var så. Alltså nu har vi testat att medicinera med olika ting. Vi gör en sista utredning här. Ett sista försök. Ja, och se om vi får några andra resultat. Och då var det mycket riktigt. Vad har du för diagnos då? Nej, men jag har en ADHD-diagnos. Men jag bryr mig typ inte så mycket om den. När jag fick den så kände jag mig väldigt identifierad med det. Ja, och var så. Härligt att du fick liksom... Ja, och ja, var liksom... Ja, exakt. Men du tar ingen medicin? Nej. Jag har gjort det till och från. Men jag har ingen... jag tycker det är kul att vara jag. Ja. Och jag tänker att det är mycket av vem man är. Alltså förstår du? Att det stoppar så mycket av det annars. Jag tycker det är tråkigt när hjärnan tystnar. Och sen tycker jag det är skönt... Eller jag tycker det är tråkigt att liksom må dåligt och så. Men jag tror att ju mer Gunilla jag blir, desto mer förstår jag att så, okej, but that's just life. Och sen så får jag hitta olika sätt att hantera det bara. Men har du hittat ett sätt att komma bort från de här liksom, dipparna? Ja, till och från. Alltså dels är ju musiken ett jättebra verktyg. Att så, stänga in sig och vara helt så hyperfokuserad på. Nej, men, och sen så bara umgås med bra människor och göra sånt jag tycker är roligt. Men kan du ibland så jag kan ligga här. Och så är man så, bara alltså jag ligger så djupt här. Ja. Så är man så djupt nere i det. Och då är jag jättedjupt nere i det. Och, liksom, och tycker, då finns det ingen... Då har jag svårt att hitta en lösning. Och det är väl det som... Tycker du att medicinen gjorde det att du inte hamnade där? Både och. Alltså det är så jag tror att det är jättesvårt att hålla på med den där medicinen. Alltså att liksom trappa in, trappa ut. Alltså det är sånt att hitta rätt medicin. Det är ett heltidsprojekt. Och det orkar man inte. Men och jag tycker också det är... Jag har inte velat prata så mycket om det. För det finns något i att... Jag märker också hur typ så en yngre generation också pratar om att så här, diagnostisera alla. Hela tiden. Och att man alltid ska hamna i ett fack. Och så här. Sen fattar jag att man vill jag vill också hitta ett svar. Men nu är nog mitt svar att bara så, men jag är bara en människa som har så. Jag är väldigt lätt att hamna i liksom en dålig spiral. Eller i lite mörka tankar eller känna ångest. Och nu får det vara mitt projekt i livet. Att bara hitta ett sätt att förhålla mig till det. För man får ju också mycket alltså man lever ju också life ibland. Jättemycket. Okej, då ska vi göra det som jag egentligen var här för. Jag har ju 2 liv. Japp. Ett liv som är med smink, on Men the du show. har ju 2 personligheter, det har vi kommit fram till. Och sen har vi ett, alltså bara, där jag bara är verkligen den killigaste killen. Ja. Som är så smörjer mig med tvål och typ olivolja. Dubbeldusch liksom. Ja, dubbeldusch. Men är det här till din killiga sida? Ja, men det här, då brukar jag ju... Jag behöver hjälp med ju stegen då efter. Jag har ju mycket blämmar, lite finnar. Okej. Oljig hud. Ja, men då skulle jag säga, det finns en annan från Exuviance som är med AHA-syra. En cleanser? Den är otrolig. Jag tror att det är AHA-syra i den här. Speciellt när man har lätt, för jag har också lätt att få plitor och sånt. Du har det? Nej, det här är PHA. Men den är också jättebra. Men det är med fukt. Jaha, så en cleanser med AHA-syra? Yes! Så att du ska ha en annan av dem där. Men jag skriver till dig sen. Men just det, vet du vad? Jag kommer ju kunna se det på YouTube. Ja, för jag kommer ju lägga upp små bilder där. Kommer du det? Som poppar upp nu. Puff, så kom det en sån. Vad tänker du nu? Jag började tänka på att jag har pratat så jävla mycket. Och att jag Och att du tänkte nu att du skulle fråga mig en fråga typ. Jag Var det minns... Ja, eller att jag har varit lite Tusen. snabb. För att jag minns att jag var så... Det var, alltså för 2 år sedan typ eller något, så kom jag med aktivt beslut att jag måste lugna mig lite. För det var så många som skrev så: Gud, han pratar så mycket hela tiden. Alla Gunilla. Men vet du, det är bra. Så jag kanske bara kommer tillbaka till mitt riktiga jag. Nu kör vi. Rengöring. Ja, och där skulle du då rekommendera en AHA-syra. Bland annat. Du skulle kunna ha den där och sen har du den andra ibland. Sen skulle jag rekommendera en toner till dig. Där blir det redan problem. Nej, blir det. Den andra ibland. Då har man den i duschen tänker jag. Då tar man den liksom... Då blir det varje dag för mig. Ja. Då får det bli... För jag kan ju inte ta AHA varje dag. Nej, precis. Då får det bli den där. Okej? Ja. Men du kan inte ha någon grej som du ska använda ibland. Är det det du säger? Ja, men då glömmer jag det. Men jag skulle kunna ha ett schema i och för sig. Jag kan inte sätta en sån. Jag kan skriva på, ja. Jo. Alltså, skriva Emily's så how to do. Vad är det här? Overnight. Det är en det här är någon transformation complex. Som det står på den. Ska jag läsa vad det är? Men det där är en nattkräm. Ja, för det här är en PHA. Det är ingen fara, det kan du ha varje dag. For external use only. Jo, vad skulle man annars ha? Sensitive dry. Ja. Overnight. Ja, men du menar att det här kan jag typ pumpa lite på natten? Ja, alltså innan du går och lägger dig. Kolla vad trevlig konsistens. Men du hade väl olja i? Jo, men du jag sa också att du var lite känslig. Ja, jag tror jag är alla hudar. Med alla hudtyper. Jag är alla hudar. Kan man säga. Lumene, också trevligt.
verkligen, jag tror att just den här är lite gammal, men kan sånt här gå ut? Jajamän, de har ett bäst före-datum, vet du. Det står alltid 12 månader efter öppnad burk. Men sånt här till exempel tror jag ger mig finnar. Ja, vissa gör ju det. Ja. Speciellt när man som oss är lite känslig. Den där, här kan. Tror du den är problemet? Ja, men den här kan absolut blossa för mig. Aha. Finns ju en som heter Light. Jag använder den nu i sommar. Och den har faktiskt varit lite bättre. Yes. Och nu har jag filmar ju och då har vi mycket smink. Och sen så tvingar jag får inte ha skägg. Så jag rakar mig varje inspelningsdag. Och då blir det ju... Jävlar vad det blossar. Ja. Men då måste du ha något lugna. Alltså att jo, det har jag sagt till henne när det är vägen. Nu undrar jag så mycket. Är det där, that's it? Nu är det slut? Nej. Vadå? Ja, alltså egentligen är ju det här min hudvårdsrutin. Ja, men hittar man en liten ögonkräm. Ja, det är ju toppen. Det är bra, jättebra. Måste man börja med tid. Här har du också något med SPF. Kan du använda på dagen. Även nu vintertid. Solen är stark där ute ändå. Ja, det är den verkligen. Lift me up. Det låter ju trevligt. Ja. Med en cheat mask. Ja, men det där, jag tror inte heller på det där alltså. Va? Jag tror inte på cheat mask. Okej. Vad är det du inte tror? Nej, men det bara känns som att jag märker ingen skillnad. Nej, men då gör du fel. Okej. Men i din drömvärld. Vem du skulle vara eller vem Nej, du är eller? det här undrar jag då. Dina tittare nu kanske tycker det här är skittråkigt. De bara, man måste ha fler steg. Nej. Men i din drömvärld hade jag haft en cleansing. Ja. Och det har jag där. Kanske hitta en som är lite tunnare än den här. Yes. Som kanske är lite, det här med exfoliering och sånt. Ja, det skulle jag ju haft, men det kan du inte göra varje dag. Det är därför jag är oroad. Du behöver ju en exfoliering här efter rengöring. Just det, men du måste ju allt varje dag. Ja, precis. För exfolieringen gör du kanske var tredje dag. Och det är max. som är det en kräm eller en mask? Alltså ett litet så vatten typ. Förstår du? Men jag tror att jaha, En sån. vatten. Alltså typ Paula's Choice BHA-syra till exempel. Jättedyrt. Mandelsyra från Glow ID. Jättebra. Ja. Ni vet vad som händer. Det är bara men jag blir ringa. Oroad när du säger att du inte kan ha en grej som du kan använda då och då. För jag glömmer den då. Alltså, Kan du skriva någon lapp? Ja, jag får ju då här, jag får ha ett schema att onsdagar blir det. Ja, och här då? Här har du försökt. Ja, men den här tycker jag faktiskt ger mig lite finnar. Här om veckan så var jag så bara, nu får du skärpa dig Oskar, nu ska du skaffa dig en rutin. Då frågade jag ChatGPT. Ja. Och så sa jag så, jag har den här huden. Jag kommer bara, för då var jag inne på någon hemsida. Jag kommer bara köpa från The Ordinary. Bara ge mig vilka produkter jag ska köpa. Men jag kom ju alltså inte till knappen när jag skulle köpa. Men det var ju inte den där med. Nej, då var inte den här med. Men då var hon som jag kallar ChatGPT. Hon? Ja, hon var väldigt bestämd på att jag skulle ha... Det var mycket syraaktiga saker. Det var som att hon ville att huden bara skulle bli helt ny. Ja, och det är ju trevligt tycker jag. Men då kommer det ju vara en period väl när det blossar. Nej, men det behöver det inte vara. Nej, okay. Du kommer älska mandelsyra. Jag löser det här till dig sen. Får jag skriva några lappar på dem också? Det här summer drops. Ja, eller så jag använder inte jättemycket Kaja. För jag verkar inte vara på den här listan som får hem grejer från Kaja. Alltså jag tycker det är stup i kvarten så får alla hem saker från Kaja. För här ekar det tomt. Ja, men den luktar lite konstigt. Det är något med... Kan vara gammal eller? Nej, det är sprayt. Alltså spraytan-doften har jag så jävla svårt för. Bruntan soldoften. Ja. Och så får man ju inte sola. Vad är det där? Nej, det är inget vi ska ta med. Det vet jag inte varför den ligger där. Nej, har jag tagit det något konstigt? Ja, det kan du ha gjort. Sluta! Vad? Du sa att det inte var bakterier. Nej, men det blev ändå äckligt. Men det är inte helt sjukt, men det är liksom i... Vad är det man gör? Man skruvar ju på den på någonting. Ja, exakt. På en slang. Ja. Och det är liksom i... Ja. Som en HBTQ familjemedlem så behöver man fixa olika saker. Ja. Det är inte lika enkelt som bara penis och vagina. Så den där körs upp? Den körs upp, ja. Och jag är ledsen att jag självklart svettas den efter varje gång. Tror du det? Ja, det är 100%. För om jag ska döma av hur det ser ut här i så är det ju inte superrent. Jag vet, det är så jävla äckligt. Förlåt. Har du sett dina små hårstrån som ligger över? Ja, och det var därför jag la alla raka i en påse. Men det där är faktiskt från rakmaskinen. Så det är bara ansiktet. Alltså ansiktet. Det vet man inte heller. När den här ligger här. Och att du just nu använder min pincett som en... Nej men fy fan! Ta bort! Det kanske inte var helt... Men den här är faktiskt jättebra, den här deon. Vad sjukt att den där... Alltså vad skruvas den på? Jag förstår inte vilken slang är sådär liten. Duschslangen. Den är inte så liten. Nej, men man skruvar av det vanliga och sen skruvar man på den. Är den så liten då? Men jag vet inte, alltså if you're into... Det är inte många, alltså jag har inte använt det på år. Alltså det har ju varit
väldigt tunt här. Har det? Ja. Det tror jag inte. Jo, men till och från. Tommare än vad det brukar. Ja, jo men det är inte det har inte varit tomt på år. Nej, det är inte på år, nej. Jag är över det såklart. Ja, visste inte att du var... Men det är ju för att du nu är orolig för att jag är orolig över det här. Ja, men du behöver inte vara orolig. Alltså den är ren. Här är vi klar eller? Du har gjort 4 avsnitt här idag. Böjer du fransarna? Nej, men det gör jag. Nej, men jo, men ibland. Men jag blir så himla... Jag får infall och så för jag är ju en Instagram junkie. Ja. Så jag köper mycket på såna annonser. Alltså Instagram annonser typ. Ja, eller mycket på nätterna och sånt. Och det är ju väldigt mycket killar som nu går in i beauty. Ja. Och så ofta så straighta killar som så. Jag ska normalisera att sminka sig. Typ. Men det gillar jag, gör inte du det? Jo, men jag har också lite svårt för det. Alltså att det är så. Ja, men det finns någonting i att de är så. Alltså bara, men du är fortfarande en straight kill. Alltså du har liksom. Men då, de måste ju vara lite snygga. Alltså säg till min kille hela tiden. Ta på dig en concealer eller något. Ja, såklart. Alltså, ja, men det är just de här influencerna typ. Alltså det känns som att de så här går in på en. De har så jävla mycket redan. Alltså straighta killar. Kom inte in här och. Kom inte hit. Kom inte hit in på min plan. Nej, okej. Nej, alltså inte för att det bara är... Ja, men det är något töntigt över det. Men de håller på och då... Så men var det någon straight kille som höll på med det där? Ja, han kanske inte ens var straight. Det vet jag inte. Men han du höll blev på... ändå inspirerad. Ja, och sen så har jag sett mycket... Nu vet jag inte om den kom med. Men jag har sett mycket att folk gör så blush. Killar. Men det här tror jag inte är det. Nej, det här är contouring. Men har du något från det här nya... vad heter det? Obayat? Nej, alltså vilket också är jätte... Nej, det har jag inte. Nej. För det är ingen som har skickat hit till mig heller. Nej. Det är något med de inte vägar... Jag heller fått. Är det sant? Men jag såg att de lanserar på NK nu. Om det är om 2 veckor. Men det är väl, alltså, det är väl Benjamins märke? Ja, men igår hörde jag Swedish House Mafia. Alltså ja, men det är ju samma har släkt. också investerat i det. Samma släkt. Max Martin, kan det vara han också? Ja, 100%. Det är många. Ja. Så du kanske får nu när du börjar? Som lön, typ. Alltså det kanske står lite på liksom bordet. Så ja, men det är så jag är ändå goda vänner, jag och Benjamin. Så det är ju något, jag känner mig lite kränkt över att det inte har kommit. Men här tycker jag att du också skulle kunna få, för här blir jag väldigt... Här, just jag och Edvin pratar väldigt mycket då om smink. Ja. Han är väldigt duktig på det. Det är han ju. Och jag är mycket mindre duktig på det. Ja. Men har då liksom försökt bygga upp en liten bas. Ja. Och då brukar jag då, när jag ska på show. Oj, trevligt. När jag ska på show, då brukar jag blanda de här 2. Edvins favorit där borta. Är det det? Ja, men han får väl betalt för att säga det. Ja, men jag tror till och med att han hade det innan. Ja, men det här är också min favorit. Använt väldigt länge, sen Let's Dance 2013. Hur gick det för dig där? Kom 2. Fråga vem som vann. Vem var det som vann? Markoolio. Ja, så att det, plötsligt blir det inte lika häftigt. Nej, det hade ju varit bättre om Benjamin vann den året eller något. Ja. Alltså så. Han vann året efter. Men jag är lite den eviga 2:an. Men var det för att du inte var lika folkkär som han? Ja, det var ju helt ingen som visste vem jag var. Nej, tråkigt. Men då vet man ändå att du var bra på att dansa. Ja, alltså jag var faktiskt väldigt bra. Det kan jag tänka mig. Ja. Jag blandar de här 2. Yes. Och så brukar jag använda den här spongen. Ja. Och då har jag lagt någon form av bas. Den här delen av videon är ett samarbete. Och som ni vet så älskar jag också den här It Cosmetic Foundationen. Och Oscar blandar ju den här tillsammans med en annan för att få den lite lättare i konsistensen. Och då vill jag kika in här och ge er ett tips. För Armani Beauty har lanserat en ny produkt som är en skin tint. Och den här blir så ultralätt på huden, återfuktar och bara låter liksom huden lysa igenom. Så häng med här i videon så ska ni få se när jag använder den här och när jag skapar den här höstlooken. Först ut så behöver vi återfukta och preppa huden och det gör jag med Bioterm och deras Life Plankton Elixir och Kiehl's och deras Ultra Facial Cream. Den här är verkligen otrolig, även deras mask i samma serie. Sen så har vi då Armani och deras Skin Tint och den här är ultralätt på huden. Som ni ser så blir den väldigt glowy. Perfekt för alla som gillar no makeup för att den här lägger sig så fint och tillsammans med It Cosmetic och deras Bye Bye Under Eye Concealer som är lite mer täckande så blir den verkligen helt perfekt och du kan välja täckningsgrad.
Sen använder jag Lancomes bronzer som har en blandning mellan kräm och puderformula. Precis samma som den här YSL-blushen i färg nummer 44 som är min stor favorit. De blir så fina, smälter in så bra på sminket för att de inte är så pudriga. Sen Urban Decay och deras klassiska ögonskuggor. Här lägger jag en brun bas och sen så går jag in med en lite mörkare vid fransraden. Jag går även in med en ögonpenna från YSL för att få det här lite bruna, lite smoky fast med brunt. Hypnos Drama Mascara från Lancome är en stor favorit hos mig som jag har använt så länge och den här ger verkligen det här lyftet och mycket fransar till fest. Och sen så har vi YSL läppglanset som har lite plumping effekt och också är det här lite bruna. Så här har vi då skapat en väldigt lätt härlig bas med bruna bromsiga toner. Och alla produkter finns länkade här under. Sen brukar jag då använda lite concealer. Yes. Men där tycker jag det är svårt med färg. Just för det är så, det har... Och här kan det lätt bli kakigt och fel färg. Och ja, och hur vet man då? För den här ser vi ju alla, den är för ljus. Ja, det ser man ju. Så den kan jag ju slänga. Ja, eller... Ge Ja, för bort. du är nog aldrig så ljus, va? Nej, Det eller om man känns skulle som- blanda den med någon. Men orkar man hålla på? Men den här är ju jätteljus. Ja, nej, men den där får du nog ge bort, så. Ja, men den här, det är jättebra. Vi rensar den här. Ja. Den försvinner. Den försvinner ger vi direkt. bort till någon. Yes. Sen har vi faktiskt de här från All I Am som jag tycker är toppen. Kul! Som är liksom små. Hanna Amanda. Ja, de brukar jag lägga ibland lite som så. Ja. Lite contour. trevligt. Ja, det är som sundrops. Otrolig konsistensen. Och Det är så lite bronzer. borstar. För du vet ju absolut inte vilken borste Men som det ska här användas gör till du vad. liksom inte till vardags. Idag Nej. har du inget av det här. Nej, idag satt jag bara på den här och jag vet inte vad det är riktigt. Ja, den här är skitbra. Ja. Återfuktande kräm med SPF 50. Ger massa glow. Den är väldigt lik den här. Fast den är Ja, SPF. för men den där har ingen färg. Det är inte den här heller. Jo, jag tror det. Nej. Jaha, varför har jag den då? Jag trodde verkligen att det var färg. Nej, alltså du tror att det här är färgen eller? Grön. Så det här. Jag är sväck. Att det här är färgen. Jag det är bara trodde, glow. ja, men jag ser trodde du. att det blev att den smälte in i sin egen hudfärg. Nej. Den här vet jag inte vad jag ska med till. Nej. Alltså, den känns Showigt. ju lite... Ja, men är det så jävla showigt? Sen det är vara det så? här... Makeup store. Ett litet ögonstick. Är det här ett ögonskrift? Yes. Som man ska ha typ på sin Ögonskugga. vattenlinje eller? Nej, mer skugga. Okej. Men sen är det bara med den här. Där har vi en sån. Den här Den där är ju färgad. Den här är toppen. Ja, den där är Oerhört otrolig. dyr. Men den är... Men den är fan toppen. Så den brukar jag också använda då. Det där är ju en sån som blir färgad efter din hud. Men concealern just... Vad är det där för färg? Vad Ja, mörk den var eller? ja men eller Lite är den det? Jag orange, undrar... eller? Ja, Den där skulle inte jag köra. det var elakt att de skickar den där. Något Ja, annat då går den också till någon form av välgörenhet. Ja, Men och sen den här är ju bra. Gillar du den? Ja, den använder jag inte så mycket. Men det är foundation, eller hur? Yes. Och det har jag svårt för. Jag vet inte, Nej. jag kan inte vara betrodd med foundation för det blir för mycket. Det kan bli. Men det jag skulle vilja ha, det är någonting att typ så bara ge lite, alltså någon typ pulverform eller någonting. Eller ett stick som bara ger lite snabb så. Brons Form, eller? typ. Ja, lite brons. Ja, eller? kanske. Alltså så man inte behöver ha en hel liksom. Men typ de här, kommer du ihåg Bare Minerals? Ja, De hade ju såna puder. Just som man det. bara så. ja. Det kanske är något för dig. Jag tror också det. Fin. Här är blushen. Så kan Vad man- gör de här killarna med blushen med? Du, de sätter den så här. Nu vet jag inte ens om det kommer. Jo, pyttelite. Ja. Du får nog ta lite till. Okej. De sätter den lite så. För det känns väldigt... Precis som alla tjejer alltså. Ja, och sen så ser de... Det är som att alla killar nu vill se så gulliga och så modell... Och lite så Ja. blush. Gjorde det något? Ja, faktiskt. Men jag är ju redan Ser man liksom... inte att det är lite så? Men är det bra skillnad? För jag är ju redan lite röd sen innan. Får så här. Jag tycker det är lite söt. Alltså lite så rosig. Ja, okej, det kanske är något. Kanske är något för Lätt dig för ändå. komplimanger. Nej men sen är det bara... Jag hade en jätteperiod där jag var väldigt alltså där jag körde jättemycket kajal under ögonen. För det är liksom... Men det såg inga bra ut så jag är glad att den är slut. Ja, Jag du är hade, inte... det var också mycket grönt och sånt. Men lite coolt. Men det var liksom inte så coolt. Men känner du att du liksom, du är inte så sminkig längre eller? Eller är du det för Nej, show ibland? Jag Men gör där det kan man för, se alltså när lite jag är på så, scen och så. vet du, det där kan vara lite så sexigt. Ja, För det är lite så som om man har blivit biten i läppen, förstår du? Lite så. jag skulle vilja ha en rutin. Alltså, aha, tog jag mycket nu. Nu blev det Åh jävlar, du är ju jätteröd! Den blev jätteröd. Tack för att ni kollar på badrumsskåpet. Vi ses nästa vecka. Hej. Har vi Jag någon skulle sista? vilja ha liksom en dagsminkning som bara är så, I'm looking Ja, flawless. och jag vet exakt vad du ska ha. Ja. Alltså jag får ju sätta ihop ett litet schema. Ja, gärna. Ja. Den här är trevlig. Ja, tråkigt att den är så äcklig. Men det var något med den här
Filorga, det är ju lite dyrare. Ja. Så nu vet ni det. Men det var något med den som liksom inte var... Den var lite tjock typ. Okej. Jag tyckte att lumenen var bättre. Men den här ändrar ju sig också väl efter... Jag tror också det bara är sådär lite pärlemor-grej i. Den blåa blir Jaha, det kan man ha lite mer som en highlighter. glowy, fin. Nej, men det kan ha hela Är det ute nu? Vet du vad jag också Är det undrar? fortfarande inne att vara glowy? Fortfarande. Glass skin. Ja, Nagellack? hade en nagellacksperiod. Ja, men jag inte gick och längre. gjorde naglar varje vecka. Ja. Så olika mönster. Hos Frida Silkerock. Olika mönster. Men det blev liksom ett för helt... Och jag pillade bara bort Ja, allt. vi håller inte på med det längre. Nej, fan har blivit tråkig. Jag är ledsen allihopa. Du har blivit lite mer sådär gossig. Alltså hemma och Jag tror att jag liksom gett upp på att så här, bara, jag kan inte vara... Jag ville nog gärna vara liksom en fashion icon. fattar. Och sen bara insåg jag så, nej men jag har inte det i mig. Nej, Alltså jag har inte fan vad jobbigt att den... hålla på med det också. Orkar inte. Men nu när du ska liksom släppa musik igen, känner du press då? Ja men den här musiken är så himla mycket enklare än vad jag gjort innan. Och jag tror också att det då går ihop med det här året som jag haft som har varit lite mer så mysigt. Alltså hela looken, allt från omslag till liksom video och så, är väldigt chill. De andra släppen har jag varit sjukt nitisk och liksom planerande och lagt jättemycket pengar och tid på det med fina bilder och allting. Och den här gången kände jag att jag bara, nej, alltså jag vill liksom bara vara jag. Så att det är mycket mer chill. Men sen kanske det kommer Är det tillbaka. liksom så här? Ja, lite. Mysigt. Lite är det så. Alltså Och jag har liksom bullar och stylat liksom mig själv kaffe och det kommer och- säkert synas. Men jag bryr mig inte. Nej. Eller de får... Gör du inte det? Ja, men jo det gör jag. Men jag hoppas att de sätter igång det. Men jag är så nöjd och så stolt. Och, Men är du en sån som säger att du inte bryr dig fast du bryr dig? Och ligger hemma ja, men den här, och jag orkar? bryr ju mig jättemycket. Men jag kommer inte... Jag känner att jag orkar liksom inte... Jag orkar inte jaga något som jag inte är. Nej. För jag har lagt otaliga timmar på att bara så kolla vad är trenden, vad gör ni nu, hur ser alla andra ut och vad är min take och jag måste se likadan ut och hålla på. Och det får räcka nu. Nu bara orkar du inte Jag mer. orkar inte. Nej. Du och jag. Men vet du har så mycket roligt kommande känner jag. Ja men det känns... Alltså där på golvet. Ja, det är på golvet. Men du är väldigt pepp på det. Jag är 'Cause you're a big fan. Alltså jag kommer ju sitta bänkad. Alltså vilken cliff i den här videon. Att ingen Att vet det vad vi kommer pratar om. någonting. När sa du att, när kommer jag börja se det här? Ja, 2026. Ja, början av året. Nej, tyvärr. Va? Ja, hösten. Skämtar du? Nej. Vet du vad jag känner? Så kan Klipp jag säga. snabbare. Alltså, jag kanske måste klippa. Alltså, men jag blir så här, lever jag ens då? Alltså förstår du, det är så långt bort i min Nej, men värld. det Jag vet man vem inte. Alltså, förstår Nej, du? alltså... Det gör mig alltså, ledsen när saker är långt bort. Ja, Jag vet inte, vem är jag då? Vem, Ja, alltså, nej, vilken men man vet ingenting. Nej. Det är ju det, alltså, och det är väl också det som är lite här, eller ett mycket stort problem tror jag i våra liv. Kanske en grund till en ångest. Ja. Men att det är också det som är spännande. Det får bli som det Men blir. är du en sån som också kan så förstöra saker lite för att du bara vill att det kan, alltså... Ja, för att man ska vilja att det ska hända något. Ja, lite kanske. Jo, men framförallt så tror jag att jag är väldigt bra på att så gå in, försöka hitta något fel. Eller liksom, jag skulle kunna göra det med den här releasen, den här låten och bara så. Nej, men den är inte klar. Nej, den är inte redo att släppas. Vi måste jobba ännu mer med det. Och det är ändå en aktiv handling att bara vara så. Nej. Okej, släpp taget. Någon annan. Det får det vara. Ja, men vi som är då hokus pokus. Jag tror du mer än vad jag är. Men det finns ju ändå något form av universum. Som bestämmer. Ja, Alltså, eller? jag hoppas faktiskt. Skriv en kommentar. Om det är så. Hejdå! Det här är vårt sista segment. Okej. Du fick välja 3 favoriter. Du har tagit 4. Men det går bra. Och jag har 3 tips till dig sen. Okej, ska jag börja? Du kan börja, varför du har valt. Jag börjar då med den här Veledea. Veleda. Men det är bara för att jag tycker att det är en härlig kräm. Ja. Sen har du nog kanske rätt att det är lite fina. Men det finns ju då en light. Ja, Som den tycker jag är ja, skitbra. jag tycker de är jättebra. Och den luktar väldigt gott. Yes, det är Ja, gott. typ. Ja. Sen har jag, det är 2 produkter. Men de ihop Ja, tycker jag om väldigt mycket. fattar. Men sen är det väl bara för alla, det här är ju till alla killar. Alltså som är så rädda för Det är det jag smink. menar. Det där lilla. Alltså, Toppen. det är liksom inte ens en effort. Och ni kommer att se smashing ut. Pang. Sen är det min nya favoritparfym. Och den här ser så trevlig ut. Ja, den är så jävla god. Alltså jag fick 2 komplimanger igår. Visst är den god? Sexig ren kille. Ja, sexig redan. Ja, men det är mina 3 tips. 4, men 3,5. Ja, men väldigt Okej. trevligt. Vet du vad jag har för tips till dig då? Hudvårdsrutinen. Först är det rengöringen. Den kan du ha den du har. Ja. Sen är det mandelsyran. Ja. Det kommer du älska. Spänn på den. Mandelsyra, jättebra när man får små plitor också.
Då kan jag bara googla mandelsyra. Jag kommer fixa det. Ja, du kommer fixa det. Ja. Men den är otrolig. Då tar du bara den, det är som ett litet vatten. Ja. Så antingen i händerna eller på en sån pad. Du vet, och dra på. Kommer bli händerna för annars måste jag nog ha en liten soptunna på Ja, toaletten. ja, det har du inte. Nej. Och pads blir Det extra borde man steg kanske jobbigt. ha. Ja, det är ganska så här trevligt för andra, tänker Ja, jag. just det. Eller hur? Mycket tjejer. Exakt. Jobbigt om det inte är en papperskorg. Jag håller med. Ja, så det, men du har ju ingen här på besök så du behöver inte Exakt. ha det. Men sen efter det så tar du ett serum. Och sen har jag ett otroligt tips som du kommer älska, tror jag. Har du testat Glow ID och deras, de har som en glow-kräm för dagen, en dagkräm. Som är med lite färg. Den jämnar ut. Du skämtar. Nej, och du kommer älska det. För du behöver inte, alltså du kan du ha det här ibland. Men den ger, alltså glass. Glow ID. Den ska du ha. Sen ska du ha en ögonkräm. Ja. Som du också kommer älska. Tycker att jag är lite margarin. Nej, jag tänker bara att man måste tänka med åren. Man måste verkligen det. Ja. Jag håller med. Slipper man göra behandlingar och botox. Jag är ju 30 nästa år. Har du kris? Nej, inte så. Nu är jag lite peppad på att fylla 30. Ja, det är det. Men har du äldre kompisar så att det är så Ja, här, det du har känner jag. dig ung ändå? Jo, men det är ju ändå en milstolpe. Alltså 30 känns ju ändå. Det är ju en ålder. Ja, det är det. Eller det känns som att på nu i livet ska börja på riktigt på något sätt. Det är jobbigt, känner jag. Den ögonkrämen, ding, ska du använda också. Den kommer till dig. Kommer du... Ja, okej. Det känns ju... Det behöver du verkligen inte. Men gärna. Behöver. Alltså så. Ja, det behöver. Men Men kommer gärna. du gå och köpa den? Va? Kommer du gå och köpa? Nej, jag kommer ju lösa Det kommer ju bli... ut. Ja, men gud. Snälla. Ja. Alltså så Det är generös är jag pirrig. inte. Nej. Alltså det går att koppa till dig. Ja. Kanske. Men Ja, jag kommer ju verkligen. skriva till dem. Halloj, det här behöver ni göra. Som ni ser i det här Ja, klippet så så är kommer det ni- katastrof. Så kommer ni I behöva Vasastan skicka just det nu. här. Ja. Det är katastrofen i Vasastan. Det kommer komplettera och göra din hudvårdsrutin fulländad. Ja. Fan vad grymt. Du, tack gör för att så- vi fick komma hit. Tack för att ni kom. Det så... kändes helt otroligt. Ja, vad bra. Vet du, var på dåligt humör innan. Är det sant? Ja. Det Är märktes nu inte på faktiskt. så bra humör. Ja, vad bra. Du liksom lyfte Detsamma. hela min dag. Det var så himla mysigt. Tack Brukar du inte snälla. krama så här i slutet av videon? Det är väl Ibland. konstigt eller? Men jag tycker det är gosigt. Ja, det är det. Ja. Tack Nu ska jag med lite snälla. Paris igen. Nej, Nej. nästa vecka. Igen? Har du någon kille där? Någon älskare eller? Nej! Ska jag dit med Adore? Jaha. vet J'adore. kläderna. Men det är inte samma sak. Kläderna. Petra Ah, Tungren. tvättas. Klänningarna. Du ska åka dit med kläderna. Yes. Vad ska vi Alltså göra bara med- jag och kläderna. Gå Det runt. här. Vi önskar er Vi börjar en stelt. mycket trevlig söndag. Ja, puss och kram. Hejdå!